tool förklara vad som menas med en ekvation för en rätlinje är skriven på allmän form. Det är lika bra att jag går igenom allting. En rätlinje ser ut så här, i är lika med kx plus m. Den här heter k-form. Och sen vi kan också använda en till. Kx minus x plus m. Den heter... Nej, ingen m. Förlåt. Och den här heter n punkts form. Och den sista ser ut så här. A multiplicerar med x plus b multiplicerar med y plus c är lika med 0. När det höger led är lika med 0. Och har ni alla nödvändiga i vänster led eller tvärtom. Då har vi den de är skriven i allmän form. Ibland. Så visar jag till mina elever att om jag löser ut y så kommer jag också till k-form. Så om ni kan kanske, om ni hänger med här, kanske det är lite extra, men kanske det är bra att veta. Så om jag subtraherar både led med ax och c, har jag by i är lika med negativ ax minus c. Så om jag dividerar båda led med b här också, så att den här blir 1. Så är det y är lika med negativ ab x minus c b. Så som ni ser här, det här är mitt k, alltså det k där. Och det här är mitt m. Det allmän form betyder att det är samma sak på undergradsekvation, allmän form, det är lika med 0 hela tiden. Det är den som är viktigt. Ni måste förstå alla nödvändiga delar av ekvationen som är inte lika med 0 är på ena sidan och på andra sidan är bara 0. Och det är det i allmän form. Kanske också berätta att a är konstant, b är konstant, c är konstant. Så det är därför vi kan dela den a och b, därför de är konstanta där. För att vi får k, vi kan dela också c och b, så får vi också m-värde, därför de är konstanta.